Nu är det dags. Sista helgen i februari. Gör vi en hattrick. 3:e året i rad. 7 plusgrader och vi ska bege oss av upp mot Växjö. Är läget? Det är bra. Ja. Jo, det är ju lite kallt men det är ju ändå varmt. Ja, precis. Ja. Lite kallt men ändå varmt. Ja, Tobbe kör på en 660. Rodde kör på en GS F, eller vad fan är det, BMW F800, och Johannes kör på en KTM 500. Ja. Vi ska stanna här och äta eller? Nej, vi ska nog ta pizza kanske, men det beror på vad de har. Det här, vad är det här då? Ja, det är Thailand. Står ni här eller ska vi... Jag ställer rakt i snöhögen så vi får lite slask i alla fall. Vi kan stå här och killgissa hela dagen. Ja, det kan vi googla. Ja, eller det. Det är inte lika kul. Killgissa är underskattat. Men nu är det inte så långt kvar härifrån ju. Nej, det är 1,2 eller något sånt. Jaha, okej. Då är tälten uppe. Idag. Ja, idag ja. Snart. Ja, men då har vi en Honda Transalp längst fram och sen har vi någon HD och sen har vi en XT 660 och sen har vi en BMW och så har vi en KTM 500 och så har vi en T7. Ja, jag får riktiga flashbacks. Varför körde vi här? Ja, det är nog på dagen ett år sedan vi var här. Nej, usch. Alltså körde vi så här långt innan vi svängde av? Jaha, vi är i Jönköpings län nu ja. Det har jag inte ens tänkt på. Ja. Då vet vi att vi är framme. Stor och tydligt. MC. Vi får se hur lerigt det är den sista biten här nu då. Sol och vatten. Och camping, det är... Men nu börjar man se hoppet för detta årets säsong också. Gött. Ja, det var mycket folk här. Nej, var det? Ser vi med. Så var uppe här med vägen. Då var vi framme på Slasktäppen. Vi har börjat sätta upp tältet. Solen är på väg neråt. Och det är många här. Ja, det är då. Men som sagt, de går inte att köra annat än grus med. Jag ordnar ju... Har du ovanliga siffror? Han har ju... Nej, jag kan inte med dem. Men jag... Klockan 7:30 snart. Det är dags att gå upp. Så, nu är det dags att åka hemåt. Tackar vi Steve och gänget för detta året, så kanske vi syns nästa år igen. Nu ska vi
se om vi kan komma ut härifrån utan att slå dit i år också. Hej då! Hej då! Då åker vi. Så, då var man i Älmhult igen. Och mina händer är... jag är så kall. Men nu är det 7 plusgrader. Det var 4 när vi lämnade Näshult. Så nu ska jag bara blåsa av det värsta. Och sen så blir det hem och hänga upp allting. Ja. Nu är hojen inne. För första gången i det nya garaget. Jag har börjat flytta in lite, men verkstadsinredningen har inte kommit ännu. Ja. Gillar ni denna videon, tryck gärna tummen upp och kommentera här nere, så syns ju när vi syns. Adjö.